Hej och välkomna till denna film som handlar om syra och baser. Tidigare har vi tittat på olika sätt att dela in och kategorisera ämnen, bland annat genom att studera polaritet. Men det finns faktiskt fler sätt. Ett av dem är att särskilja på syror och på baser. Vi skiljer på någonting som faktiskt heter syra och bas. I vardagligt tal kan man säga att syror smakar surt och baser smakar beskt. Detta måttinstrument fungerar bra på livsmedel, men i labbet kan det vara direkt olämpligt då många av våra kemikalier där är starka och kan göra stor skada om man smakar. Dessutom så är det faktiskt otillåtet att äta och dricka i en laborationssal. Ett sätt att skilja dem åt är att titta på de joner som de avger i vattenlösning. En syra här avgör i vätejoner H+ i vattenlösning, medan en bas avgör hydroxidjoner OH- i en vattenlösning. Här har vi två exempel på en syra och en bas som kan finnas i vår vardag. Om vi tar en titt hemma så kan man alltså titta både citron och kanske kaustiksoda eller propplösare. Det är det som är här. Och detta är alltså en vanlig syra som finns i citron och en bas som vi kan hitta i kaustiksoda. Om vi nu tittar lite närmare på syra, som jag nämnde innan så är det ju förekomsten av de här vätejonerna som gör det till en syra. Man kan även titta skillnader på en svag och en stark syra. Har vi två exempel på syra, vi har citron som jag kan ha hemma. Och sen har vi svavelsyra som man kan köpa i en målaffär eller som vi använder mycket i labbet. En svag syra som citron innehåller också de här vätejonerna som kan lämnas från sig. Men däremot så lämnar de inte så gärna ifrån sig så många vätejoner. Medan svavelsyra som är en stark syra gärna donerar alla sina vätejoner i en vattenlösning. Man säger alltså att en stark syra är en fullständigt proteiniserad, medan en svag syra är ofullständigt proteiniserad. Det vill säga det är alltså benägenheten att proteinisera som bestämmer hur stark en syra är. Om vi då jämför med baser, så är baser någonting som man kanske inte tittar på lika ofta, men då finns ju de också. Här är det istället då förekomst de här hydroxidjonerna, OH-. Förutom kaustiksoda som innehåller natriumhydroxid, så finns också ammoniak oftast hemma hos oss kanske. Ammoniak är i sin grundform inte att de innehåller hydroxid, men när de reagerar med vatten så kan de bilda hydroxidjon. Ett sätt att mäta om ett ämne är surt eller basiskt är att bestämma pH-värdet. Man säger att pH betyder förekomsten av sura joner eller potential of hydrogen ions. Ju fler sura joner man har, desto surare är jonet, och desto fler basiska joner man har, desto mer basiskt är ämnet, säger man med. Om vi nu tittar på den här skalan så utgår man alltid från det som är i mitten, nämligen pH 7. Man säger att när en lösning har pH 7 så innehåller den lika många syra som basiska joner. Lika många H+ som OH-. Om vi däremot tittar på spannet mellan 7 och 14, alltså pH över 7, så innehåller den fler basiska joner än syra joner. Lösningen är då basisk. Tittar vi på andra hållet, där vi har spannet mellan 0 och 7, så är det istället att vi har en sur lösning, för då innehåller lösningen fler syra joner än basiska joner. Alltså, lösningen är sur. Den här pH-skalan är väldigt bra att använda. Det är ett lätt sätt att se om en lösning är sur eller basisk utan att smaka på dem. Men genom att titta på en lösning så kan vi inte se pH direkt, utan då behöver vi faktiskt något som kallas för en indikator. Något som man använder väldigt ofta inom laborationer på skolan är något som kallas för BTB eller bromtimollott. Och det är alltså ett sätt att ta reda på om lösningen är sur, neutral eller basisk. En vanlig indikator, alltså BTB.
När vi tillsätter BTB till en lösning så ska den här då indikera inom vilket pH-spann den är. Är pH runt 7 så kommer då när vi tillsätter BTB lösningen bli grönfärgad. Det är det vi ser på den här bilden här. Då har vi tillsatt BTB till en lösning och vi ser att det blir grönt. Om vi istället får en gul färg, ja då indikerar den på att det är surt och då har vi pH under 7. Och det är det vi ser här. Skulle istället lösningen anta en blå färg, ja då säger man att den indikerar på en basisk lösning, pH över 7. Och det är det vi ser här. Så indikatorer alltså är ett väldigt bra sätt att snabbt få reda på inom vilket pH-spann vår syra eller bas är, befinner sig i. Nu är det kanske inte alla som har BTB hemma i köksskåpet. Däremot så är det faktiskt så att hela naturen vimlar av så kallade naturliga indikatorer. Ett exempel är faktiskt rödkål, eller rödkålsjuice som man då utvinner från rödkålen. Och tillsätter man den här så fungerar den på ett liknande sätt som BTB. Så, det var det jag tänkte gå igenom om syra och baser. Tack så jättemycket!